Ja, hej. Nu kommer vi till punkten där vi ska dela ut ett pris till Pierre Gborik. Jag heter Esbjörn Larsson och kommer från Pfizer. Men jag har jobbat här på Karolinska sedan 1985 eller ännu tidigare. Det är en oerhört glädje att få överlämna Nanna Schwarz pris till Pierre Gborik. Dels för att Pierre Gborik har gjort stora insatser för den moderna reumatologin. Han är en av de första, eller den första, som har rapporterat kliniska resultat från sitt TNF-register i Skåne SSATG. Och de här registren har bidragit till att så pass många patienter idag får biologiska läkemedel, skulle jag säga. Nanna Schwarz var den första kvinnliga professorn. Hon blev professor 1937 på Serafimerlasarettet. Det hör inte hit, men där har jag jobbat som sjukvårdsbiträde lite grann. Jag med. Då var det 12 salar, kommer jag ihåg. Komplicerat att hålla reda på det. 1940 så var hon chef för medicinkliniken här på Karolinska sjukhuset. Och de öppnade väl 1940 detta sjukhus. Och då startade hon prövningar på salatsopurin på patienter med tarmsjukdom och polyartrit. Och det bidrog till Pharmacias framgångar med just det läkemedlet. Men som sagt, det är inte så stort inslag av den behandlingen idag. Däremot biologiska läkemedel som Pierre då har beskrivit. Jag tror också, det har undsluppit honom, att han är en av de reumatologer som har haft störst patientstopp med biologiskt läkemedel. Kan det stämma, Pierre? Ja, svaret är att Jag tjuvtittade på det där en gång i tiden och i Sydsverige är jag outstanding. Jag vet inte för övriga Sverige. Men det är inte därför han får priset utan för att han har beskrivit hur det går för patienten. Jag överlämnar nu ordet till Annika Hässler. Ja, jag har tillägga. Skåne är ju det. Skåne är ju det landsting som är inte bara största utan bästa förskrivarna av biologiska läkemedel. Så Stockholms läns landsting har en del att lära av Skåne faktiskt. Det är en stor ära för mig att överlämna det här priset. Jag tänkte inte läsa upp motivationen, den har stått här hela förmiddagen sedan vi kom hit. Och den finns också på den tavla som man brukligen sätter upp på sitt arbetsrum. Nämligen den här. Det är alltså Reumatikerförbundet tillsammans med Pfizer som delar ut det här priset. Så varsågod, här är den. Och finast av allt är den här lilla medaljen. En guldmedalj med Nanna Schwarz ingraverad på den. Och det är, kallar vi i vår organisation, för det lilla Nobelpriset. Varsågod. Och därmed överlämnar jag ord och bild, som det heter, till Pierre. Varsågod. Jag är en urusel talare. Så att ni måste skrika om det är så att ni inte riktigt står ut med mig. Och vill höra lite mer. Jag ska då försöka att på 20 minuter sammanfatta ungefär 15 års forskning. Det blir inte så lätt, men jag kommer att göra lite nedslag i det hela. Jag har valt titeln Biologiska behandlingar vid reumatiska sjukdomar i klinisk vardag. Om vikten att veta vad man gör och varför. Och jag tjänstgör således vid Skånes universitetssjukhus. Tidigare var det Lund, men våra politiker tycker att Skåne är ett bättre varumärke än Lund. Jag tror inte att det är så i världen, men jag tillhör Lunds universitet. Mitt förhållande till Nanna Schwarz är väl egentligen inget, utom att jag måste beundra en sån person som hon, som då var kvinnlig professor i ett patriarkalt samhälle. Och dessutom oerhört språkkunnig med ett stort internationellt nätverk. Och förutom detta måste hon ju då också ha skött en mycket stor volym patienter. Och där tror jag att vi har en beröringspunkt. För varje frågeställning man har nästan vad gäller sånt här utgår från en patientfråga, en patientfundering
Det är väldigt mycket som genereras av samtalet med patienterna. Det andra kontakten jag har med Anna Schwarz är ju att varje gång man la in en patient 1980 när jag började med detta, då var det ju så att man hade klorokin, penicillamin, guld, prorecid, podofilotoxin, sarazopirin, levkiran, sendoxan. Det var vad som fanns att erbjuda var och två i präktiga rävgift. Och de andra tveksam nytta. Men man gick alltså alltid noggrant igenom anamnesen och försökte se om det var något av de här preparaten som man möjligen kunde starta om igen på de här patienterna som hade testat det som fanns. Mitt förhållande till patienter brukar jag säga i allmänhet gott. Livet är en berättare av rang, sa Axel Munthe när han ibland beskylldes för att inte riktigt berätta hela sanningen eller anrätta sanningen lite grann så den passade bättre in i historien. Men jag tycker nog annars att patienter är berättare av rang. Alltså det finns, man kan fylla romaner med det man hör i samtalet med patienter. Varje individ som patient nästan har ett livsöde som slår ut det mesta av det som skildras i romanen. Mitt förhållande till datorer är lite mer komplext. Det är en nödvändighet. Det är jättebra för att sammanställa stora informationsmängder. Men jag börjar tröttna på dem. Det är mycket trevligare med patienter. Ja, som jag sagt, jag framstår ju ofta som ganska självupptagen, men vi är några stycken som jobbar med patienter också. Det här var i samband med en rakbåtsrodd och anledningen till att jag tar upp den här frågan är faktiskt de här två rödtopparna här. Den ena är min verksamhetschef på den tiden som heter Ola Nived och jag var hans ställföreträdare. Och anledningen till att jag tar upp den här är egentligen att när man vill göra någonting i en sån här organisation som svensk sjukvård är så måste du ha maktbasen. Du kan inte göra någonting bara för att du har en bra idé. Det här är väl en sammanfattning av mina publikationer. De första borta till vänster här representerar alltså disputationen som var 1989. En del efterföljare. Här hände inte så mycket. Och här kommer då en ganska rekorddelig produktion på en 6-8 arbeten per år. Det här är andra disputationer av som folk som jag har handlat med, Lycka Kapitan och Lars-Erik Kristensen och Anders Gylfe. De här tiden här var inte helt meningslöst. Det var då jag lärde mig hantera datauppgifter. Jag byggde ett journalsystem som vi hade väldigt bra nytta av som tyvärr måste avslutas 2009. Men det var under denna period som SSA-tekeregistret också kom till. Och det hade jag aldrig klarat att bygga om jag inte hade kunnat det här andra. Jag brukar tänka på mig själv som en person som i lugn och ro bär mina bördor utan att egentligen bry mig om omgivningen. Ibland så poppar omgivningen upp och är väldigt pockande och kräver uppmärksamhet och det inträffade faktiskt 1999. Då kom Embrel och Remicade och de blev godkända för reumatoid artrit i USA, icke i Europa dock. Det skulle dröja ett år när de släpptes fritt i Europa. Men Läkemedelsverket var då vänliga nog och var frikostiga med licensbeviljande. Det kan man nog tacka Nils Feltelius för väldigt mycket. Men de hade ett motkrav. Vårdgivaren skulle rapportera effekter, biverkningar och terapistopp. Tyvärr kan man säga att Svensk reumatologisk kvalitetsregister kunde inte hantera den här informationen. Det dröjde 3-4 år innan de hade struktur för detta. Så då kom den här idén att patient och doktor levererar information inte till Läkemedelsverket utan till en databas som vi skötte lokalt i Sydsverige. Det kunde ge tillbaka information på ett strukturerat, snyggt sätt. Det blev en kontrollstation med bra kvalitet av data.
Och Läkemedelsverket fick framförallt läsliga papper. Så då gick vi väl ut och sa att det här kan vi. Och spred ut budskapet i Sydsverige. Och idén var ju då att de reumatologiska legionerna skulle då vandra ut bland verksamheterna. Samla in en strukturerad information, väldigt noggrant kategoriserad i små fack. Enstaka definierade undantag. Och så kom verkligheten, det vill säga patienterna. Och resultatet var ganska skrämmande i vissa lägen. Vi fick lägga ner väldigt mycket arbete på att få bra kvalitet i detta. Och det plöjdes ju så småningom ner i SRQ också. Men vi fick med en del centra. Det här är de ursprungligen kan man säga. Vi fick så småningom med Kalmar, Karlshamn, Ystad har kommit och gått. Men det vi vet är att vi har täckning på över 90% av all förskrivning till artritpatienter i vårt register i Sydsverige. Det har vi gjort dels regionalt, kollat där nere. Vi har även kollat det nationellt i efterhand. Vi har rätt mycket att pyssla med. Vi har över 1 miljon mått av olika slag. Vi har över 65 000 uppföljningstillfällen. 9 000 behandlingar, 5 600 patienter. Signifikanta händelser är hjärtinfarkter, cancersjukdomar, slutenvård. Sånt som vi har lyckats fånga in och försökt ha koll på. Över 1 000 operationer har vi viss uppfattning om också. Vi har ett ganska litet bortfall, 129 behandlingar av totalt 9 000 får man då bedöma på ganska bra resultat. Det har jobbat väldigt mycket med är hur ska man ha den här informationen och kunna ha nytta av den i praktiken. Att i vanliga fall så presenteras ju då labbvärden i en tabell. Om det ser ni på dataskärm eller på papper spelar ingen roll. Men du måste vara datan som sätter ihop informationen relaterat till terapi etc. etc. Och det här var nog en av anledningarna till att SSATG blev så accepterat. Det här är ett av de formulär som vi gav tillbaka till vårdgivaren. Och här kan man då ganska tydligt se, här uppe finns det lite grann om diagnos, varför man startade. Här är vilka kriterier patienten uppföljde på terapinyttan här vid det här sista vårdtillfället. Och här kan man ju se då att om man då startar en behandling här nere, det är den här första, så ser man ju en klar förbättring här uppe. Och då kan man ju börja tro på det, likaså labbvärdena blir bättre. Och här är DAS-värden och det här är ömma svullna leder och lite VAS-skador. Vad som inte syns på det här pappret är ju att den där toppen representeras av en höftoperation. Att här görs en ganska noggrann utredning av patientens lungsjukdom. Han har alltså en reumatisk, inflammatorisk reumatisk lungsjukdom som då med alla mått vi kan se där har blivit klart bättre. Och här borta får han tyvärr problem med smärta och den där opererade höften igen och visar sig då ha en metastas i en kota. Och där vi upphör så att säga behandlingsintensiteten, då sätts all behandling ut i princip. Han får annan typ av behandling. Men hur man än gör så går det alltså icke att trycka in en patient i den där fyrkantiga datorn. Det går inte. Papper tycker jag fortfarande har ett stort värde vad gäller att i lugn och ro kunna granska saker och ting. Man kan säga att SSATG har varit ganska brett upplagt och det har liksom plockat upp idéer hela tiden som vi har integrerat i systemet. Det som är blåmarkerat kommer jag att göra lite nedslag i senare, så det hoppar jag över. Men vi har sysslat med behandlingsresultat. Vi har sysslat med samsjuklighet. Mycket hälsoekonomi. Orsaker till terapisvikter. Och sen har vi även sysslat en del med läkemedelseffekt på immunologiska mekanismer, företrädesvis vaccinationer.
Och det är Marika Kapitanovic som har drivit det till ett fantastiskt, på ett fantastiskt sätt. Och sen inte minst har SSATG varit en bas för att bygga nätverk nationellt med Artis, SRQ och internationellt med flera andra stora registercentra. Hur ska man då bedöma effekten av en behandling i klinisk praxis? Det är inte så lätt som det verkar. Det går inte att rakt av ta ett kliniskt studieprotokoll och så säger man sig en sån förbättring i DAS är svaret. För där finns en hel del andra aspekter att ta reda på. I ett kliniskt protokoll har man full koll på behandlingen från början till slut. Så är det inte i verkligheten. Patienter slutar, börjar på ny behandling, hoppar fram och tillbaka. Det är oerhört mycket mer komplicerat. Men ett bra effektmått är hur länge en patient fortsätter på sin behandling. För då finns det någon slags inneboende faktor. Patienten är nöjd med behandlingen. Vårdgivaren tycker att det är värt att fortsätta. Och patienten tolererar behandlingen utan att ha alltför allvarliga biverkningar. Och här är då ett av våra första publikationer från 2002 där vi rakt av jämförde en bränd som är illustrerad den gröna. Så då är det som flest patienter fortsätter med. Remicade kommer ganska nära in på det, den blåa linjen. Medan Arava, den röda linjen, inte fungerar så bra. Nu är patientmaterialen inte fullt ut matchade, men även om man börjar matcha så kommer dessa resultat att vara klart differentierande. När man tittar på de patienter som vi har mått på, som vi har mätningar på i 3, 6, 12, 18 upp till 4 år här, så ser man ju att det här med mild sjukdomsaktivitet når man till en 60-80% lite grann beroende på vad tidpunkt och vilket preparat man tittar på. Det gäller i stort sett samtliga TNF-hämmare. Anakinras och Kineret är lite sämre och det har inte heller slått igenom lika mycket för behandling av ledgångsreumatism. Om man då tänker tillbaka på bilden innan med att patienter mindre och mindre jobbar eller tar färre och färre patienter fortsätter med behandlingen så kan man väga ihop det. Det vi har kallat för ett Lundex, det vill säga Lunds efficacy index. Och då ser man att de som når ett bra resultat i det här fallet, de gråa staplarna är om man tittar på de vi har mått på. Men korrigerar man för de som faller ifrån så blir det en klart sämre totalresultat. Men det är nog mera sant i verkligheten. Så att här kan man säga att Embrel verkar fungera bra upp till 3 år på en drygt 60%. Medan Remicade är nere i 40%. Och det beror alltså inte på att effekten hos patienterna som tar preparatet är sämre, utan det är för att fler slutar. Ja, patienterna är ju rädda för behandlingar. De kanske inte mår så bra. Och får man då ett sånt här slängt i ansiktet så blir man naturligtvis bekymrad. Jag tror att hälften av Sveriges reumatologer fick morgonkaffet i halsen när de läste detta. Det är alltså 6 fall av 330 exponerade, det vill säga pass 2% av patienter med reumatisk sjukdom som fått TNF-hämmare som har drabbats av en svår reumatisk lungsjukdom. 2 fall hos 2000 under samma tid som inte fått TNF-hämmare. Detta illustrerar ett stort problem. Detta är en fallserie utan säkerställd kontrollpopulation. Och det är alltid lätt att göra fallserier. Det är alltid lätt att hitta problem hos behandlingar. Det svåra är att säga, är de mer frekventa, värre eller på annat sätt skiljer de sig på annat sätt ifrån det som den här patientgruppen ändå skulle drabbats av. Vi kunde i alla fall ganska snabbt, det vill säga inom en vecka, kunde vi sammanställa 5169 patientår och säga att vi hade ungefär 4 sådana fall som kunde likna de här. Och då hamnar man i en frekvens av 0,07%, vilket är ganska stor skillnad mot 2%.
Och det kunde vi då leverera ut till sydsvenska reumatologer och så småningom också besvara i läkartidningen. Det här är ett ganska trist slide. Det enda anledningen till att jag tar upp den är den nedersta delen. Det vill säga att detta är nog det sätt som man måste arbeta på om man ska hålla reda på biverkningar och händelser. Man måste göra registersamkörningar, man måste hitta stora kontrollpopulationer för att se om det skiljer sig i den ena behandlingsgruppen kontra vad man skulle förvänta sig. Vi började med att titta på det här med cancerfrekvens. Det vi jobbade mot i det här fallet det var dels var det en Malmögrupp med på drygt 1000 här av patienter som då är, kan man säga, populationsbaserade, det vill säga en del av befolkningen. Och den är ganska komplett. Och sen hade vi då via SSAT-registret de som hade fått anti-TNF-behandling. Här har vi mätt något så kallat för standard incident rate, så vi har alltså jämfört med normalbefolkningen bakom, och då hittar vi då förväntat att patienter med ledgångsreumatism har en ungefär 40% ökad cancerfrekvens. Och det är framförallt rökrelaterad cancer som slår igenom. Däremot de anti-TNF-behandlade har inte en ökad frekvens. Det ser man på de här konfidensintervallen här ute. Och det är också förväntat när man sätter igång en sån här behandling så screenas de här patienterna för annan sjukdom. Så det vore konstigt om man snabbt hade fått en ökad cancerfrekvens. Så fort man startar upp sådana här behandlingar så är det en selektion av patienter man använder det till. Däremot var vi bekymrade. Vi hade 5 stycken lymfkörtelcancer som vi fick inom 18 månader efter att vi startade med de här behandlingarna. Och det gick liksom inte riktigt att komma runt det. 5 är inte mycket, men det slår igenom statistiskt. Dessbättre har vi upprepat detta tillsammans med Johan Askling och folket här på Karolinska. Och nationellt så är det nog så att det är en slump som slår igenom här. För att det finns icke detta nationellt. Enkelt sammanfattning av den här bilden. Vi minskar frekvensen när vi tittar på det i Sydsverige med närmare 40% av nyinsjuknande i hjärt-kärlsjukdom när vi har gett patienter med ledgångsreumatism och anti-TNF-behandling. Så man kan väl enkelt säga att konsekvenserna av 14 års anti-TNF-monitorering i Sydsverige och Sverige totalt har gett ungefär de här resultaten. Det finns en viss ökning av infektioner. Det rör sig om ungefär 30% sjukhusvårdade infektioner i runda slängar från 3,5 till 4,5 per 100 behandlade patienter och år. Ingen riskökning för lymfom eller cancer. Möjligen viss riskökning för maligna melanom, den här hudsjukdomen som inte är så snäll med. Nu är totalantalet i Sverige litet, så att det är ett litet generellt problem, men där finns en statistisk signal som är ett observandum. Sannolikt en viss reduktion av nyinsjuknande i hjärt-kärlsjukdom. Det är rätt mycket trassel med hur man ska matcha ihop populationerna. Man ska alltid vara observant på tuberkulos och andra opportunistiska infektioner. Men med dessa kunskaper tycker jag att man ganska tryggt kan säga och rekommendera att dessa behandlingar ska ges till majoriteten av patienter som har behov av dem. Till sist, ett tack till Lotta Larsson som gick bort för ett par år sedan. Som var vårt, det var the backbone, det var hon som höll ihop oss. Då är jag klar.